Det var en omställningsövning vi hade. Det var 3-2 då. Så, ja, ytter anfallaren fick bollen, så var öppen gata 10 meter. Så tänkte jag komma ut och skära av vinklarna. Sen så fastnade min fot på något konstigt vis och jag trillade över den. Så ja, korsbandet rök där. Fick inte så ont egentligen. Hade lite ont i några sekunder, men sen så ställde jag mig upp och gick in själv i omklädningsrummet med Thomas Mortensson. Och där när jag kände på knät så konstaterade han att det var främre korsbandet. Ni kunde säga det så snabbt, men ni var inte helt säkra? Nej, inte helt säkra. Med knät svullnade inte upp alls och allt kändes bra. Jag gick och gjorde vad som helst, men han har magiska händer så han kände direkt att det var främre korsbandet. Vad var din första tanke? Att jag fick lite ont i knät, men sen så tänkte jag gå in och ställa mig igen. Men som tur är brukar Thomas vara på måndagar och då sa han det är bättre vi går in och kollar på det. Så jag kände där och han tyckte det var främre korsbandet. Men känslan är liksom, jag har aldrig haft sån skada innan, men jag tror det skulle göra mer ont än vad det gjorde. Och sen var det lite väntan i svar från röntgen då. Röntgen, hur gick tankarna där? Tufft. De två första dagarna var tuffa. Det var måndagen och tisdagen där. Röntgen fick jag lite senare. På torsdagen var det. Ja. Men när jag tog ut blod från knä, då var det något i sönder. Så där fick jag bekräftat, om man säger så. Operation och sen rehabilitering här hela året. Vad har ni för upplägg? Ja, jag ska träffa läkaren imorgon. Opereras inom 2-3 veckor. Sen efter det så är det full fart. Göra min rehab ordentligt och ja, maximera allt och försöka komma tillbaka så snabbt som möjligt. Men samma sak, ingen stress. Låt Thomas ta hand om det och rätt tid ska jag in igen. Mm. Och en liten positiv nyhet och lite därför vi sitter här idag. Yes. Det är ju att du har ju faktiskt redan förlängt med Landskrona Boys. Det stämmer. 2021. Mm. En liten morot för dig? Ja, det är klart. Kul att Boys, Max och Billy tror på mig. Det betyder att man har gjort något bra och man har förtroende. Så nej, det är fantastiskt. Ja, men för oss var det viktigt. Vi ville ju ha han på 2 år redan tidigare. Och då kände han att 1 år han var, kände att jag ville gå upp i Superettan och stanna. Liksom. Och sen hände detta som var tungt avslag för honom och för oss och så vidare. Där korsbandet var gick av. Och för oss var det viktigt att så fort som möjligt gå in i process med honom och säga att vi vill fortsätta satsa på det, vi vill ha kvar dig i klubben, vi vill vara behjälpiga i din återhämtning eller din rehabprocess och så vidare. Och så det var givet och han var väldigt positiv till det, så att det var väldigt trevligt att vi fick det på plats fort. Och nu går vi igång med förhoppningsvis en ganska snar operation och sen så vet jag att han kommer jobba stenhårt ut med Thomas Mortensson och alla inblandade parter för att så snabbt återkomst som möjligt, men det, allt som tar tid, men då är det skönt att veta att vi har han på plats inför 2021 i alla fall. Det blev mycket att analysera de andra målvakterna och se vad de gör för bra och dåliga saker och ja, lära sig. Man ser ju mer bättre utifrån och så ja, jag får säga på det viset. Jag har ju förstått att du är en härlig personlighet här också i omklädningsrummet. Du hatar att förlora bland annat. Ja, det stämmer. Hur involverad kommer du vara nu i A-laget kring träningar och matcher? Jag ska vara här i princip varje dag efter operationen, så nu är det rätt så kallt så jag stannar helst inne. Men sen när serien börjar så kommer jag vara med på både borta- och hemmamatcher och vara här varje dag. Så ska jag jaga killarna. Som vi sa innan, du gjorde en bra säsong förra året. Fick också möjligheten som målvakt och göra mål. Kan du berätta lite om det? Ja, det är en sjuk upplevelse. Det är, ja, borta mot Värnamo sista minuten där. Gå upp och försöka göra mål. Och så Måns slår en fantastisk inlägg. Så det var bara att knoppa in den. Liksom. Det var fantastiskt. Och så är glädjen efteråt också. Ja, det tur knäet höll då. Stort lycka till, Amo. Vi ser fram emot att se dig på plan 2021 i den randiga tröjan. Tack så mycket. Tack.